Nu ska jag visa hur man slår en fiskarstek. Eller fiskarknopp. Det handlar om att binda ihop två linor med varandra. På ett bra smidigt sätt. Funkar jättebra till klättring. Och till fiskarna när man behöver förlänga fiskelinor och sådär. Och till lite annat. All right. Man börjar så här. Lägger de två repändarna. Man kommer behöva en liten bit av repen. Och så ska man göra spegelvänt. Jag ska förklara. Så om vi gör så där med den röda änden. Så ska vi göra neråt. Med den gröna. All right. Uppåt, neråt. Mm. Gå över den gröna. Gå runt den. Sådär. Okej. Okay. Sen ska vi gå över bägge. Då blir det som ett kryss där. Och så under. Så. Det blir ett kryss där. Vi ser det nästan ut som en åtta här. Nu ska den änden in under det där krysset. Men ligga på det gröna snöret. Gröna repet. Okej. Okay. Sådär. Och så drar man åt. Bra. Nu ska vi göra likadant fast spegelvänt på den här. Så jag skulle gå över. Men neråt istället. Runt den där. Över bägge. Så att det blir ett kryss där. Under bägge. Och nu så ska jag pilla in den här. Under krysset. Men liggandes på den röda. Sådär. Då hade jag kanske lite kort snöre där. Det var lite pilligt. Och så drar man åt dem. Sådär. Och ser det ut sådär nu. Då ska det bara vara att dra de här tåtarna. Då sitter de här jättestarkt ihop. Jag tar det en gång till. För säkerhets skull. Den undre. Den lägger du över. Runt så. Över bägge så att det blir som ett kryss där. Under bägge. Så. Och sen ska den här genom hela knuten. Du ser under krysset men på den gröna. Och så dra åt. Nu ska vi göra precis samma sak fast neråt liksom spegelvänt. Så över där. Under bägge. Över bägge. Under bägge igen. Det blir ett kryss där. Och den här tampen ska liksom under krysset men ligga på den röda. Och så drar man åt. Och då ska det bara vara att dra åt. Så. Man ser också att de är spegelvända just för att den där pekar lite snett ner till vänster och den där pekar lite snett upp till höger. Och det här är väldigt bra knop för att fästa två lika tjocka rep med varandra. Det här brukar jag också kalla för halsbandsknop. Jag ska visa varför. Om du har ett halsband som du har gjort i vilket material som helst. Då kan du sätta fast en rem. Det här är en ett hampasnöre, men du kan ha en läderrem till exempel. Om du gör en sån här fiskarknop i andra änden här, då blir det ett perfekt halsband som du kan förändra storleken på. Så om du drar i knutarna, då blir det mindre och tajtare. Och när du drar i tåtarna här istället, då blir halsbandet liksom större. Oj, vad trög det var. Kanske det var helt bra med skärat garn. Så jättebra som halsbandsnöre. Okej. Okay. Där har du dina fiskar. Stekar.